Uppgift 1, eh, ge exempel på en punkt i ett koordinatsystem som ligger lika långt från Rigo som punkten 3 och 4. Det bästa att ni kan göra är att ni tar en koordinatsystem och klickar där. 3 eh, och 4. Här är 3 och 4, X är 3 och Y är 4, där är min punkt. Lika lång betyder att eh, det, kan, det spelar ingen roll om det är x är y eller y är x är negativ eller I är negativ. Så länge li, lika långt från origo, eh, här är origo just nu. Så jag kanske trycker där, där är origo. Eh, det vill säga, om jag har negativ 3 och 4, den längden är också lika lång. Men jag har även här, den längden också, är lika långt från origo och även här. Det är det. Så de är lika långa lång allihopa, så här kan jag kanske kan skriva En verktyg här. Så där Här är negativ tre, oj det gick inte. Tre. Och 4. Låt sä att det kan man täcken där. Och den här är Negativ 3 och 4. Och den här är 3 och negativ 4. Till exempel kan ni använda. Det finns naturligtvis andra. Andra, om du til kapitel tres en me avsans formel. So, du kan rekna ver avsandat melan. Desa pun ter, den. Dan, dosen, du kan hita naturliglis. X, put. Hmm?